Våran dröm vart ju sågad i media. Gång på gång på gång på gång. Det var ganska jobbigt för oss. Men istället då för att det skulle dra ner oss helt och hållet så utnyttjar vi det där sågandet till att, ja, vänta bara. Parets planerade markköp i Lämland gjorde kommunpolitikerna oense och beslutet blev att inte släppa till en bit mark för bygget av gården. Vi har byggt 4 hus då, i princip. Ja. Vårt bostadshus, ridhuset, stallet och gårdshotellet. Och ett utestall och ett orangeri. Ja, precis. Och en ridbana och hästhagar. Ja. Det är mycket beslut som ska tas. Hur ska färgerna vara? Hur ska det se ut? Hur ska konstruktionen vara? Vi har ju inte haft någon arkitekt till våran gård, utan vi har ju bestämt allting själv i princip. Visst har vi ju haft, vi har ju rådfrågat och vi har fått hjälp ifrån min bror då, som har varit med och byggt gården. Som har mycket bra idéer och tips och sådär. Men vi har ju liksom sammanställt dem lite tillsammans. Det är ingen arkitekt som har ritat och sagt så här ska det vara. Vilket jag tycker att det har varit jättelärorikt. Och det tror jag också att gör gården ganska genuin. Så där. Det är helt våra tankar. Det är ju bara till dig och mig att det här ska lyckas. Även fast vi har jobbat stenhårt i 3 år med det här bygget, det rent praktiska, så nu ska vi liksom börja, nu ska vi börja jobba på riktigt, känns det som. Jag är fattig bonddräng och jag lever så här. Pollarna har mat. Perfekt. Mumsar i sig soligt hö. Det är det bästa som finns, tycker de. Ensilagebalarna är påfyllda så att säga. Det finns ensilage att ta av. Jag bara frågar, varför vill ni inte ha 2 bar? Eller ryms det inte? Nej, jag vet inte. Det har bara blivit att vi tar en i taget. Jag bara säger det. Om ni har 2, då står det ju alltid en. Och skulle det krisa så då är det ju lätt att bara skära upp nästa om det inte tar slut, menar jag. Visst är det så. Så slipper ni göra de här nödutryckningarna? Jo. Det var bara en tanke. Men det är oftast nödutryckningar på kvällar och sena kvällar. Jag menar det. Kanske kör i 2 stycken då. Vi får se. Måste ha hittat en till lastpall bara. Det skrevs ju väldigt mycket om ska de verkligen förverkliga den här drömmen eller många trodde ju att vi bara ville köpa ett hus vid vattnet och köpa mycket liksom mark till det då. De trodde nog aldrig att vi skulle bygga något sånt här. När Dan och Caroline nästan gett upp fick de ett samtal och en förfrågan om att köpa den gamla bondgården Thomases i Jomala, Västansunda. Gården hade haft potatisodling som huvudverksamhet men förfallit under många års tid. Kommunen blev en annan men planerna detsamma. Paret köpte gården 2015 och Granlunda gård föddes. Första halvåret gick jag till att röja och plocka skrot och det tog nästan 1 år innan vi kunde börja
bygga nytt, byta fasad, höja taket i stallet. Och sen började vi bygga ridhuset. Det är ju lite över ett år sedan vi började med det. Det gick ju rätt så snabbt att få till. Så byggde vi gårdshoteller och vårt bostadshus allt samtidigt. Så att det var ju mycket byggprojekt på en och samma gång. Ja, vi har ju återanvänt väldigt mycket av materialet från renoveringarna. Mm. Gamla skuldgolvet har vi byggt bord av till exempel. Så väldigt mycket av inredningen vi har i gårdshotellet är från landgården. Liksom. Det är ju väldigt lite egentligen vi har inhandlat för att färdigställa rummen egentligen. Alla rummen, ja. Sängarna är ju nya, men nattduksbord, soffbord, matbord, bardisk, allt är ju av gammalt virke från landgården. Så att... Sen är ju hela orangeriet uppbyggt av gamla laggårdsväggen som var inne i stallet också. Mm, precis. Och fönstren är återbrukade. Mm, gamla spröjsade fönster som vi fick ta hand om helt enkelt som vi byggde. Mm. Det är det finaste nästan på gården. Ja. Vi har gjort jättemycket själv. Nu har jag ju Hobbe. Han är... Jag kommer ihåg när jag stod på jobbet och Anna ringde. Jag tänkte, vad är det nu? Nu måste jag bara svara liksom. Så jag gick ifrån lite grann och svarade och då sa hon att den tjejen som skulle köpa honom har fått borrelia och kan inte ha honom. Och den enda jag vill sälja till nu så är till dig. Jag vill att han ska ha det bra. Och jag var höggravid, tårarna spruta. Och så får jag hem till Dan och bara, nu vet du vad? Eller jag till och med ringde tror jag. Jag får köpa Hobbe. Mm. Och det första du sa då så sa du, ja, köp honom. Den fin. Kom. Det är så kul när han suger på framåt själv liksom. Hobbe är orsaken till hela gården. Det är han som är kungen. Det är han som har sett till så att vi har byggt den här gården. För att han hade det så otroligt bra. Han hade det så jättebra när jag fick köpa honom. Och då ville jag att Hobbe måste ju också få ha det lika bra som han har haft det. Han kan inte bo liksom ute i ett kallt stall, buschigt och dålig luft och sådär. Han måste ha det bra. Han förtjänar det. Ja, alltså i och med att vi har gäststallet så kan man ju åka både från Finland liksom till... När man ska till Sverige och tävla och från Sverige när man ska till Finland och tävla kan man ju stanna kvar här och övernatta. Att det inte blir så långa resor liksom för hästen att stå på bil eller på båten då. De står i sin trailer eller i sin buss. Mm. Så
Vi ligger ju ganska bra till när vi ligger mitt i Östersjön. Så det är ju ganska lätt att ta ett litet stopp här. Och när vi har ridhus och vi har en utebana och sådär, så kan man ju liksom rasta sin häst emellan och så innan man ska åka vidare på sin... Om man ska iväg och tävla eller vad det kan vara. Men man får ju inte åka hur länge som helst med häst på båt. Och speciellt inte om det är varmt, liksom under sommartiden, om det är varmt ute och sådär. Hittar du pengen? Perfekt. Bra. Jättebra. Du har ju tandfen varit i natt i alla fall. Hur många tänder har du tappat nu? Kan du dansa som en ballerina? Jag försöker dansa så här. Ja, det går inte. Vem ser det här då? Är det här pappas? Pappa får reda iväg på den. Bra. Då tar jag pollen och skuttar iväg helt enkelt. Så. Jag brukar ta ett ridpass någon gång. Om hästen är med på det. Det enda jag tänker på är att förvalta gården och ta hand om familj och få allt att fungera. Ja. Egentligen. Och bygg upp det här för barnen. Det är ju så vi tänker. Mm. Vi vill kunna lämna någonting åt barnen. Så att det ska gå bra för dem i framtiden. Jag är en fattig bonddräng som Alfred i Emil Lönneberga sjöng. Nej. Man lever i ett rikt liv. Och vad menas med ett rikt liv kan man ju undra. Ett rikt liv är väl att man får göra det man vill. Man gör någonting man tycker om. Och ändå tjänar pengar på det. Då lever man ett rikt liv, tycker jag och min fru i alla fall. Sen att man kanske inte lyfter vd-lön eller... skyhöga löner liksom, det spelar ingen roll, vi får jobba hemma och vi jobbar tillsammans. Ska vi se. Men det kommer ju någon ny bokning då. Nej, det är en utcheckning imorgon, säger jag. Det är väldigt behändigt att ha kontoret i fickan, i sin telefon. Sköter allt via appar då. Sen är det ju väldigt mycket kvällsarbete så att säga. Efter stallet, efter att vi har gett nattmaten till hästarna vid 11-tiden på kvällen då. Då är vi hemma runt 11:30, 11:45 på kvällen då. Och då får vi ju ta tag i det administrativa. Sitta på kontor eller i vårt fall vid köksbordet då och sköta kontorsuppgifter helt enkelt. Hur går det flickor? Är ni hungriga? Nej! Nu ska vi äta lunch så får vi lite ny energi. Vi hoppas ju att hotellet ska dra igång ordentligt. Mm. Det som jag tycker att gör det så unikt, det är ju helheten att bo på gården. Djuren går ute och betar, det är lugnt och tyst, det är ingen trafik. Du är ute på landet, fast ändå nära stan. Jättefin omgivning liksom, det är lugnet, det är tyst. Ursäkta kyparen, finns det mer kaffe?
finns ingen kypare, det är du som är det. Jag är kock, servitör, snickare, dräng. Dräng. Butler, bartender. Kan man säga att man är lite mångsysslare då? Ja, men du sköter ju driften på hela gården. Vad säger du? Skulle du ha byggt de där boxarna som tog 3 månader att svetsa ihop? Ja, det skulle jag göra. Du skulle? Jo, det skulle jag göra. Det har varit väldigt fint med facit i hand. Ja, det är jättefint. Det är jättefint. Dan har ju svetsat och tillsammans med sin farbror svetsat alla boxar själv. Och... Mm. Men vi är jättenöjda med det. Det är jättefint stall. Hästarna har det bra. Ja, det var det. Varje dag när jag vaknar upp så brukar jag tänka så här, herregud, tänk att nu... Jag får faktiskt, alltså jag lever faktiskt den här drömmen nu. Det är... Jag tänker på det varje dag när jag vaknar. Nu går pappa och jobbar lite. Vi kör lite traktor. Blir ni inne och leker? Mm. Ja. Eller vill ni komma med ut? Mm. Ni kommer in en stund då. Jag kör. Är Gitta här också? Ja, hon sover, okej. Okay. Vi kör hit en kubiktank. Och så fyller vi den med vatten med vattenslangen där på väggen då. Så jag sätter på pallgafflarna på traktorn. Och kör hit kubiktanken helt enkelt.